Jaha ja, då har vi varit ute på en liten turné här bland de södraste länen i Sverige. Vi började i Skallkroken i morse och åkte upp till Falkenberg för vi ville besöka Engelsons butiken. Jag hade funderat på att stå på ställplatsen där, men klockan var inte så mycket när vi var färdiga så vi tänkte vi åker vidare. Och då var det så att vi hade 2 paket att hämta på Ica Nära-butiken i Färlöv. Vi ska dit på onsdag och få våran aldopanna servat. Så då har vi passat på att skicka paket dit, eller få paket skickat dit samtidigt. Men paketen låg redan där så vi kände bara men vi åker och hämtar dem och sen åker vi till Tosterberga. Och här står vi nu i dimman som ni kan se här bakom. I alla fall så åkte vi till Ica och hämtade de där paketen. Det var lite roligt, vi har beställt en ny vattenpump. Inte för att vi behöver det, men för att vi vill ha med en som reserv i husbilen. Och det var jättelänge sedan vi beställde den, men det har varit lite problem. Men den hann komma innan vi lämnade landet. Det var tur. Det är en sån grej som inte tar så stor plats och som man är ganska beroende av. Så vi kände att en sån har vi gärna i reserv med oss i husbilen då. Och i det andra paketet så var det en dator. Jag har fått ett nytt uppdrag där företaget vill att jag ska jobba på deras dator med tanke på säkerhet och sånt där. Både för filerna som man ska jobba med och allt möjligt. Och det hann också falla på plats här innan vi lämnar landet. Och det ska bli lite kul att komma igång. Så då tänkte vi men det är kul att hämta de här paketen i alla fall när de ligger där. Även om de säkert hade legat kvar på onsdag när vi ska dit också. Ja, det ser... Vi står 2-3 bilar står vi här nu i Tosterberga. Precis ut mot havet. Jag ska se om det går att visa lite. Det är inte så vida vyer just nu men vi står i alla fall nära vattnet. Per har gett sig på lite matlagning för hans fru börjar bli lite hungry. Det blev lite längre än vad jag hade tänkt och ja. Vad blir det? Korv med bröd. Korv med bröd. Vi gjorde det enkelt idag. Ny dag, ny plats. Japp. Nu har vi flyttat oss till Tosterberga hamn. Det måste bli nordöstra Skåne, så långt upp nordöstra Skåne man kan komma. Ja. På gränsen till Blekinge. Ja. Tror jag. Ja, tror vi. Ja, ungefär. Vi står här bakom. Det fina vyer mot vattnet. Jag hoppas inte det blåser för mycket. Tänkte vi bara gå en liten sväng och kolla hur det ser ut här. Det verkar vara lite båthamn med bänkar och grejer. Lite fiskebodar, mera platser och servicehus där borta. Här finns det en bastu som det verkar som det går att hyra. Bredvid de här platserna som är ner mot havet då. Här finns det lite sopsortering. Och det verkar vara en plats här vid planket. Och sen har vi servicehuset här borta. Längs den här bryggan verkar det vara 6 platser till. Det högsta numret jag sett så långt är 25. Så då är det väl minst 25 platser här då. Ja, här är servicehuset då som man ligger mitt på platsen här. Här på sidan så finns det kök och en toalett. Och in de där 2 dörrarna där Per står så finns det dusch och toalett. Och sen finns det latrintömning i det där röret. Gråvattentömning finns inget speciellt. Det finns platser längs kanten här. Och sen finns det platser ut mot vattnet på baksidan där som vi står. Ja. Men nu börjar det regna så nu går vi in igen. Vi får se om vi filmar mera senare.
Ja, då håller vi på och gör oss klara för att lämna Tosterberga. Håller på att fylla vatten här. Jag håller på med toakassetten där borta. Tyvärr finns det ingen gråvattentömning här, men vi har fått ett tips om att det ska finnas vid Skåneporten. Så då ska vi åka dit och kolla på vägen. Sen åker vi tillbaks mot Kristianstad och Färlöv för att få våran Aldopanna servat. Och vi ska gå och shoppa lite. Vi såg att det fanns Mediamarkt och Biltema där lite utanför Kristianstad. Och vi har ett par ärenden där. Det var riktigt växlande väder här igår. Solen sken och vi passade på att sticka ut. Sen kom det en riktig skur igen så vi var dyngsura. Men ja, vi hade lite jobb att göra så det var skönt att få det gjort också. Hade man en bra anledning att sitta inne. Men, ja, det är härligt så här vid kusten. Vädret växlar fort och det är fina vyer och så. Men ibland är det tråkigt när det växlar fort också. Ja, nu är vattentanken här snart full så nu får jag ta hand om grejerna här. Sen åker vi vidare. Check på den. Ja, nu har vi parkerat här utanför Alde i Färlöv. Det är en liten stund kvar tills vi har våran tid så vi har ställt oss här och tänkte dricka lite och göra ordning lite i husbilen innan vi går och anmäler oss. Vi har pannan här nere i soffan så jag har plockat undan dynorna. Det var typ det de bad om. Och vi har även tömt badrumsskåpet där man fyller på glykolen. Annars har vi inte förberett något speciellt just nu. Ja, vi får se om vi får vara med och filma lite och prata med dem medan de håller på. Annars berättar vi efteråt hur det har gått och vad de har gjort för någonting. Ja, då har vi fått servat pannan hos Alde. Var det tändare som han bytte som liksom ingick. Brännaren såg fin ut. Bytt 22 liter glykol. Så nu ska vi klara oss i 5 år om inget händer, sa de. Skönt att veta att det fungerar bra. Särskilt när man ska vara utomlands så länge. Det var Pers induktionscell som pep. Det är väl våran då? Det är våran, men det är Per som använder den. Oj. Kan pipa lite. Vi har flyttat oss till ställplatsen i Nogersund och här finns det el. Och då när vi bara ska göra mat med en kastrull så använder vi gärna induktionscellen då för att spara lite på gasolen. Och vi har även varit iväg och skaffat lite nya prylar idag. Eller en ny pryl, en dyr ny pryl. En ny dammsugare. Så den ska jag roa mig med att packa upp medan Per gör i ordning maten. Vi fick ju matta för ett år sedan efter det här golvmatteproblemen som Bürstner hade. Det med mattor som lossnade på grund av dåligt lim. Och då skaffade vi en billig dammsugare. Som man kan ladda med en sladd bara. Behöver ingen laddningsstation eller så. Men den suger i princip inte. Jag vet inte om man någonsin har gjort det. Stänger man av den så släpper han ut allt igen. I alla fall de största grejerna. Så vi känner att för att hålla det lite fräscht här så vill vi ha en ordentlig dammsugare. Så nu hoppas vi att den här lever upp till förväntningarna. Vi återkommer när vi har testat. Ja, nu är vi i Nogersund. Här har vi varit i 2 nätter nu. Stor fin ställplats på en liten halvö vid havet. 210 kronor dygnet. 50 om man endast vill tömma. Och här precis efter infarten så finns en liten återvinningscentral. Vi kan visa resten av ställplatsen sen för nu är vi på väg ut på promenad.
Inga husvagnar står det också, kan det vara bra att veta. Jaha, ja. Ja. Nya besked i varenda film nu nästan. Ja. Vi fick precis lite nyheter. Vi har ju beställt installation av fast gasflaska och larm på husbilen. Stämmer. Efter planen så skulle det egentligen gjorts redan 18 oktober. Men vi hade förvarnats om att det var leveransproblem på larmet. Ja. Halvledarbrist. Ja, eller vad det nu är. Ja. Och så det fick vi boka om. För vi hade ju tänkt lämna Sverige egentligen nu efter vårt besök här i södra Sverige. Vi gjorde ju service på pannan i onsdags. För 2 dagar. För 2 dagar sedan. Sen hade vi tänkt lämna landet här nere i södra Sverige. Just det. Sen bokades den här installationen om till den 10 november. För då trodde han att det kanske skulle vara enligt de beskeden han hade. Men nu fick vi besked om att nu har han lovat. Ja, nu har han lovat. Helt säkert, som de säger då. Ja. Den 21 november. Ja. Så efter lite överläggning så har vi bestämt oss för att vi stannar för att få larmet installerat innan vi åker utomlands. Ja, så, vi tycker det är viktigt. Ja, det är viktigt. Och sen får vi det gjort också. Ja. Och vi ska göra gasflaskan där på samma ställe. Ja, så nu är resan utsatt ytterligare 2 veckor då, kan man säga. Men vi fortsätter den grova planen för närmsta veckan som vi hade tänkt i alla fall. Sen får vi se vad vi gör efter det. Idag lämnar vi ska på Oktoberfest, bara några kilometer härifrån. Det berättar vi mer om sen. Det berättar vi mer om när vi kommer dit. Ja. Sen ska vi fortsätta upp mot Göteborgstrakten i alla fall. Och vi får ju inte mera tid nu då. Ja, vi får ju det. Så blir det. Vi kommer nog att ställa oss någonstans och jobba lite, tror jag faktiskt. Ja, Vi behöver det nu. vi behöver det nu. Ja, men nu tar vi en runda i Någersund i alla fall. Det gör vi. På vägen in till ställplatsen här så hittar man även hur man kan promenera till Hanöfärjan. Det är flera som har tipsat om att vi borde åka dit, men det hinner vi tyvärr inte på den här resan. Och bredvid skylten här så finns det också en 24 Food matbutik. Man måste ladda ner en app och logga in med BankID för att ta sig in där. Sen går man in och handlar och skannar varorna och betalar och går ut. Där borta är ställplatsen. Vi är ute och går i hamnen här. Snart borta vid Hanöfärjan. Hamnkrogen Skutan har stängt för säsongen. Trevligt här vid kajen annars. Här tror jag vi har hittat Hanöfärjan. Ja. Det finns tydligen hus där ute som behöver isoleras, ser det ut så. Rockwool. Kommer Rockwool. Per har jobbat på Rockwool en gång i tiden, så han är glad att se det här. Ja, det lever vidare. Jag har sett att han har åkt förbi några gånger, så den verkar ju gå i alla fall. Men nej, vi hinner inte det den här gången. Men som vanligt när vi är ute och reser så blir listan över saker vi ska göra bara längre och längre. Så att nu står det här på listan också. Ja, nu har vi promenerat runt lilla hamnen här, så vi står på andra sidan mot husbilen. Vi ser vår husbil står där borta. Det var väl en 10-15 bilar här i natt. Första natten, vi har varit 2 nätter. Den första natten så var det väl inte mer än 4 kanske. Och lite båttrafik här i hamninloppen, men ingen fara alls. Det är bara trevligt att sitta och se på båtarna. Ja, det var en liten runda i hamnen där. Var det? Vi åkte ju förbi några butiker som såg ganska stängda ut.
på väg till ställplatsen, så vi beger oss inte ut på någon längre upptäcktsfärd idag. Nöjer oss med att strosa lite här och titta på båtarna och spana på husbilen lite på avstånd. Just det. Nu knallar vi tillbaka. Och nu hittade vi genaste vägen in till centrum också. Man går bort till den här ändan av ställplatsen och tar den här rampen ner på bryggan. Och här finns det lite bänkbord och sådär om man vill gå iväg från ställplatsen och ta en liten fika. Ja, det är en stor ställplats, jag har inte räknat hur många platser det finns, men det är väl tilltagna platser. Man ska parkera mitt emellan de här vita plattorna i marken. Så, jag vet inte om ni ser en platta här någonstans. Så hitom den är det en plats då. Det står att det är el i mån av tillgång, men det ser ut som det finns stolpar så det ska räcka till alla platser. Här uppe är servicehusen. I det till höger så finns det några toaletter. I det till vänster så finns det dusch och toaletter. 3 stycken. Varav ett rum är tillgänglighetsanpassad. Utanför på den här sidan så finns det en diskho. Det är 2 dusch och toa på den här sidan då och en på andra sidan. Här tar man vatten. Här tar man både gråvatten och toalett i marken. Och som ni ser, ställplatsen börjar ändå borta vid muren där. Och fortsätter här borta runt hörnan. Och här är automat som man betalar på P-automat, 24 timmars parkering. Det står att man kan swisha om automaten inte fungerar. Och det ska även finnas en möjlighet att betala kontant i något brevinkast. Och det tror jag faktiskt var runt hörnan här. I det där brevinkastet. Och här står en husbil som är i behov av en tvätt. Så vi tänker att vi ska försöka leta reda på en biltvätt efter helgen. Helgen är vi upptagna. Även hit kommer vi gärna tillbaka. Det tror jag säkert. Det tror jag. Både för att ta Hanöfärjan och för att det är fint här. Ja, jag kan tänka mig att det är mycket bilar på sommaren. Det kan jag tänka mig. Ja, det är nog. Jag förlåter att jag kisar, men vi sitter ute i solen och tar en fika här. Vi har precis kommit fram till ställplatsen Four Hearts där det ska vara oktoberfest i helgen. Och det var välkomstfika som ingick i paketet här. Och jag tror det var 15-20 grader va? Det är säkert 20 här i solen. Ja. Så här sitter vi och njuter. Vi kom ganska tidigt efter att incheckningen började. Det har börjat fyllas upp lite grann. Det ska väl vara 25 bilar innan det är fullt. Så nu blir det 2 kvällar med 3-rätters serverat i husbilen. Och imorgon skulle det vara både tysk korv och tysk öl, grillning på innergården här. Det ska bli trevligt. Nu som vi inte får åka till Tyskland så snart som vi trodde så får vi en liten smakprov här i alla fall. Nu ser vi på maten. Ja. Det är oktoberfest helg som sagt här på Four Hearts ställplatsen. Och då diskar de ut med en 3-rätter som de serverar här i husbilen. Alkoholen står vi för själv dock. Och vi har varit på bolaget och köpt ett par öl från oktoberfesthyllan. Zollerhof exportfestbier. Made in Germany såklart. Ja. Jag vet inte om den är i standardsortiment och jag vet inte ens hur den smakar riktigt än. Men vi börjar plocka fram lite här och det börjar kurra i magen så att vi fyller på med ett par droppar öl innan maten kommer. Ja, nu har förrätten kommit. Toastskagen. Ja. Som det ser ut. Ja.
Och bestick och öl får vi stå med själv då, men det funkar ju. Ja. Sen hämtar de väl den här disken när de kommer med nästa rätt sen. Så blir det. Hoppas jag. Det luktar och ser jättegott ut i alla fall. Mm. Kommer du höra med huvudrätten? Ja. Jag hoppas att det smakar. Tack så du ha. Hoppas vi med. Tack så mycket. Ja, och nu kom huvudrätten. Fläskfilégryta med potatis och lite sallad till. Svampsås. Ja, Ja, det luktar gott i alla fall. jag gör det. Ät medan det är varmt. Bon appetit. Bon appetit. Ja, och nu ska vi gå loss på efterrätten. Cheesecake. Som ni hör så står vattenkokaren på här i bakgrunden, så vi ska göra en liten kaffe till. Ölet smakar i alla fall jättebra. Passade bra till maten också. Ja, det var gott. Och trevligt var det också. Ja, så är vi ute på en liten promenad igen nu då. Jajamän, på Bulls- och Backsvägen. Ja, Någonstans i Blekinge. vi är ju på den här Four Hearts ställplatsen på lite evenemang i helgen. Ja. Som ni såg så blev det god trerätters serverad till husbilen igår. Ja, det var fint. Jättetrevligt. Det var jättetrevligt. Det var enkelt. Ja, och vi hade Sitta bara och ta emot maten. ja. Det var ju inte så mycket tysk stuk igår, men idag ska det vara oktoberfeststuk. Vi ska grilla korv och dricka tyskt öl här på dagen, och sen blir det tysk trerätters ikväll. Blir det bretzel, snetsel och Apfelsoder. Precis. Kan inte bli mer tyskt då. Nej, Ja, egentligen. Schnitzel är väl inte... det är väl österrikisk Ja, men egentligen. ändå. Ja, det, förknippas väl. precis. Så det ser vi jättemycket fram emot. Men vi kände att vi behöver röra oss lite först innan vi stoppar i oss en till trerätters och måste tyska skapa korvar. lite plats. Precis. Det har i alla fall varit jättetrevligt. Ja, so far so good. Ja, och vi var inne och tittade där i... De har ju en liten reception med lite butik. Ja. Och det är bed and breakfast också, så de har ju även frukostbuffé som man har möjlighet att äta. Kanske inte alla gånger, men det kan man kolla på hemsidan. Ja. Så det verkar ju vara en allsidig plats. De har flera strängar på sin lyra, om man säger så. Ja då. Jaha, ja, nu sitter vi här igen och väntar på ännu en trerätters. Ja, det är ett jäkla ätande. Ja. Och vi har köpt ännu flera öl från Oktoberfestsortimentet på bolaget. En Paulaner Oktoberfestbier från München. Vad passar väl bättre än det när man ska äta bretzel och schnitzel och... Apfelstrudel. Eller hur? Ja. Så nu... Sen har vi våran padda stå här med ölprovning med Plåtisgänget som de kallar sig. MV Camping, Mattias Eriksson, Brappankamp och Äventyra. Ja. Så vi tänkte ha dem som lite sällskap medan vi sitter och väntar på maten och medan vi äter. Och den här var bubblig.
Och en bayersk. Gott. Ja. Då väntar vi bara på att de knackar på dörren med förrätten här. Ja. Hallå, hallå. Så har vi en vanlig här. Och så har vi då en laktosfria. Toppen. Precis, där ja. Hoppas det smakar. Tack så mycket. Ja, där kommer förrätten. En brezelbulle med färskostkräm till. Ja, nu är det dags för huvudrätten. Ja. Schnitzel. Schnitzel med tysk potatissallad. Och någon liten sås av något slag. Ja. Det får vi prova. Ska vi se vad han säger här borta. Bra kryddar. Potatisen. Är det riktigt tysk potatissallad? Helt okej. Ja, Bra. bra. Då hugger vi in. Ja. Ja, då var det dags för efterrätten. Apfelstrudel. Ja, nu har vi börjat packa ihop och ska åka från ställplatsen Four Hearts här. Jajamän. Här sopar av mattan. Sopar under mattan. Ja. En del som har åkt redan. Och sen ska han ta in strömmen som vi har här bakom. Det var en jättetrevlig helg med mycket god mat, ett trevligt quiz, lite tysk musik där vid korvserveringen utomhus igår. Ja, absolut någonting som vi skulle kunna tänka oss att göra igen, det här med att få maten serverad i husbilen och åka på ett sånt här ställe. Men nu åker vi vidare. Som jag berättade tidigare så har planerna ändrats lite grann, men vi skulle oavsett åka upp mot Göteborgstrakterna i alla fall. Så vi börjar med det. Så får vi se vad vi hittar på innan vi ska på verkstaden den 22 november då. Ja, vi packar ihop och gör oss färdiga och sen syns vi igen på nästa ställe.